we dream so colorful. Oh, we love so strong. The world is relentless, the city won't sleep. It hardens your soul, brings you to your knees. But we can face it all. Shadows beckon.
I am forsaken. Beware the living. Oh.
What now? I am forsaken. Thank you.
What now? Victory for quickly.
Hallo? Hallo. Vad gör han? Jag har dig i högtalaren här, men du ser det. Nu är det, tror jag. Hallå. Ja, nu. Sitter du här själv? Ja, fan, precis ute med henne. Vad är de andra då? Nej, vi spelar CS förut. Sen så var det vinst typ eller? Två vinster en plus, tror jag. Sitter jag? Ja. Spelar ingen WoW alltså? Ja, just nu håller jag på det. TBC? Jo. Är det om man vill levla på riktigt eller? Ja, det, fast det är 3x XP. Är det 3x XP? Ja, så det är lite bättre på XP-sidan. Fan vad det är lamt. Lamt? Alltså det är 3x XP upp till 60. Sen så är det 1,5 tror jag. Ja, vad fan? Du ska ju gå 1x XP. Ja, bara. Men det kan du ju ställa in. Ja, då ska jag fan köra in. Spelar du själv? Ja. Ja, är det ingen mer som spelar det? Nej, jag börjar ju då. Varför blir du så sugen på det då? För jag satt och spelade på TBC-servern på... Vad fan hette det här första stället som hade 60 servrar? Jag vet inte. Jag är det jag spelar på som blir så stort. Som ja. Tog bort sen. Ja, det var ju... Där satt jag ju spelade på 70 server en hel del. Ja, det gjorde ju jag med. Men det finns ju inte... Xav. Nej, inte Xav. Vi ser till det inte. Det är ju den riktiga servern. Vi ska se er fram. Så. Men det var det ju typ 12 gånger XP. Ja, då var det inte på den som jag spelade, för då var det bara 1x XP. Det var liksom... Ja, men 60-servern var ju 1x, men TBC-servern... Ja, det var den jag spelade på mest det sist. Wow, jag kommer inte ihåg. Eller kanske det inte var. Nej, det var så jävla länge. XP kanske var... Satt och lekte på en druid, vet du. Gick inte att döda mig. Frostmage är rätt bra också, hört. Jag ska köra lite Shadow-brälle. Eller Pompyro och Mage här, one shot. Nej, jag kör lite Shadow-brälle nu. Eller ser inte jag kanske tog bort den WoW-mappen för ett tag. Det var inte så länge sedan jag tog bort den. Games, World of Warcraft. Här har vi What the fuck config count why famous 60 server Nilla classic. Och sen körde vi ju lite levla på Nossaldrius. Fast det var inte den som man körde länge på. Det var ju den här andra som jag inte kommer ihåg namnet på. Tallrum. Vanilla WoW-server. Var det inte Phoenix eller? Så kanske den hette. Phoenix WoW server. För de, och Phoenix var det, för de hade TBC server. WoWstatus.net. Phoenix, så stavas det, ja. Enix WoW server. WoW One var det hemsidan hette.
Bob One. Bob One. We have moved to a new location. Phoenix server står det här, ja. Born from passion back bla bla bla. 99,9% uptime, 750,000 sök, 1,4 miljoner konton. Finns de kvar alltså? Det är en bra fråga. About kanske vi kan se här. Jag kollar på deras Reddit nu. Det är liksom... Among our team are the most experienced developers from the scene. We are learning projects, accepting volunteers and enthusiasts, our main core team. Archangel hette ju deras server. Den som var Vanilla WoW gånger in väl. Kan man inte logga in? Ja, det är logga in. Username har du. Vad är det, tror du? Finns det en hemsida alltså? Ja, classicwob.com. Phoenix server står det här. Yeah. Select all images med mountain. Not a robot. Login. Forgot password again. Ja, fan, jag har ju bara create account här. Third name. Not a robot. Mountains. Oh, jag gillar berg då. Nu får jag där account. Reset password. Password changed with success. Okej. You successfully logged in. Ja, jag med. Ja, just det. Så höll man på med de här vote points här igen. Nu ska vi se här. Just det, det höll man på att fixa. Och fan vad man... Select your character. De är ju kvar här! Vart då? Spännande. Reputation 20. Can we vote points? Vote reputation gift. Vad är vote gift är det där, ja. To choose. Nej, Archangel var ju den... Det var ju 70, så det var. Click to vote. Submit your vote. Var Nemesis... Nemesis 60 servern eller? Ingen aning. Submit your vote. Nu har vi votat där och så tar vi den. Jag är inte en robot. Inte skyltar. Vote. Vad fan votar du då? Du trycker på reputation. Och så står det där, on this page you can find gifts, bla bla bla, that you can make... Nej, det var inte den. Var det vote points är det ju? Jag går till vote points. Ja, och så står det, you can make... Vänta lite, måste man byta åt det här. Där ja, du får trycka på vote gifts längst upp till vänster där, den här knappen. Sen står det med gul text där, vote page. Shadow Nemesis.
Nu ser du, hur laddar man ner det här igen? Det är kul att gå in och kolla vad som är kvar. Bara... få ner spelet. Vad tror du nere? Parapay eller? Det var från den... Elysrium har en... torrent. Elysium, och den funkar ihop med Phoenix eller vad? Ja, det var ju bara byta realm. Är det play now här då? Download the client. Där. Vad fan tog du play now eller? Till vänster i menyn. Elysium-project.org. Jaha, men är det det här som ska vara? Då är det WoW English Client Torrent Win Download. Jag vet inte vart fan man hittar realm listfilen till Phoenix. Det står ju där. Där. Jo fan, jag kom in. Jag har ju, men... de har bara Nemesis. Men den är ju... nej, de har ju bara sina 12... de har ju bara kvar Nemesis-servern. Jaha, det är så illa alltså. Ja, de har inte kvar den här OneX-servern. Vilken var det då? Det var Nemesis. Den, nej, det var ju den... fan heter den? Ja, den heter... Nemesis. Nemesis är ju den här 12x-servern. De har inte kvar sin 1x-server, Phoenix. Vi ska se datum när de uppdaterat det här. 6 mars skriver de att de ska släppa Uldar och grejer. Februari, den 26 februari. Ja, Archage är ju... 14x leveling. Warsong hette ju deras gamla 12. Warsong måste ju vara Nemesis rum nu, eller för de har inte uppdaterat sin fuck här på jättelänge. Archangel är ju Burning Crusade varianten. Den är ju 14. Warsong, Vanilla, Frostmane, Mist of Pandaria. Ja, fast jag, det fanns bara Archangel, Nemesis och Nightmare. De hade... Nemesis står det inget om ens. Nej, det är det de har tagit bort. Eller de har inte uppdaterat sin... fuck. Warsong vet jag att det var den jag hade en 60-gubbe på. Men den ligger på Nemesis-server nu. Den 60-gubben jag hade på Warsong. Nemesis fortfarande i USA, deras program. Det här Phoenix Client RAR. Och det här fanns det inte med folk, vad kan jag säga? Det finns ingen server att spela på alltså.
Jag är inne på Nemesis-server nu. Mm. Det står... Det är jag och tre till i Ironforge. Om du trycker på O då får du inte upp hur många det är som är inne på servern. 23 people found. Det är, om jag kollar på den Burning Crusade som jag är inne på nu, så är det 1039 person online. Max är 2000. Vilken då? Den jag sitter och kör på nu, den Burning Crusade server. Elysium? Nej, det är Hellfire heter Burning Crusade. Elysium är ju bara 60. Jag sitter och kör på den.